Vi är supernöjda med slutresultatet, men det allra bästa har varit samarbetet med AI-produkter. Vi hade två ledord med oss in och det var design och funktionalitet, och det har vi definitivt fått. Det var någon som uttryckte att launchdelen med software har blivit fantastiskt, det har vi saknat. Ja, exakt. Har vi någon bubbel i kylen, Helena? Kan du kolla det? Ja, lite bubbel. Jag skulle säga att jag är mest nöjd med denna loungeavdelning som vi sitter i just nu. Den känns väldigt ombonad och hemtrevlig. Det jag gillar allra mest är det man kan kalla vår matsal. Där har vi två funktioner i samma utrymme. Den ena delen är mer en formell lunchdel där vi sitter och äter lunch. Och sen har vi en del som är mer loungy med soffor och fåtöljer och så. Samarbetet med AI har varit väldigt bra. Från första kontakten när säljarna kom ut till oss, tittade på lokalerna och frågade efter våra behov, till slutmontering och det resultatet vi har fått. Supernöjd med resultatet. Jag tycker det blir väldigt fint och det överträffar mina förväntningar. Vill du ha hjälp med din inredning, kontakta oss på AI-produkter.